Roligt att du spelar handboll i Lund. Självklart, alltid lika kul. Målat naglarna i röda färger. Gör man det efter lunchen, sen har ni ju fika, misstänker jag, innan ni har samling på hotellet, ni bor väl borta på Mornington, innan ni åker hit. När målar man naglarna? Det här gjorde jag faktiskt igår. Visste de att du skulle få spela? För är det rätt pinsamt att få sitta i jeans och t-shirt på läktaren med målade naglarna? Nej, det skulle bara vara fina ändå om man zoomat in, så att nej. När du skulle sitta och låtsas, vad spännande. För en sak som den här matchen inte hade idag, så var det ju spänning. Jävlar, ni vred nacken av dem tidigt. Ja, jag tycker kontrispelet fungerar riktigt bra idag. Vi har många lätta mål. Springer mycket mer. Hur är det att spela där i försvaret när de har, jag kan inte namnet på den här vänsterhänta tjejen, det var så oerhört långt så det knappt gick att läsa på tröjan. Hur är det när de har få spelare som är så väldigt dominanta? Hur är det att möta ett sånt lag? Ja, men egentligen ska det kanske vara lite lättare när man vet att det är en spelare som gör allt. Men det är svårt att möta sånt här motstånd också. För att de håller bollen länge, man står länge i försvar. De kommer inte bara direkt på utan lite smuggel ibland med bollen och ja, lite returer och så man får med på. Och, ja, det kan vara svårt ibland. För det är många mål. Precis. Fast ni gör en bra match. Ja, lite för många bakåt. Men det får vi inte riktigt där. I vissa situationer har det blivit lätta mål. Hur kommer man att analysera det? Pratar ni igenom det inför nästa match med Färöarna? Ja, vi kommer att kolla på vår egen insats idag. Speciellt, vi har snackat mycket om att vissa misstag vi gör, de ska inte finnas. Det är lite för många sådana idag. Men som sagt, vi kollar på det och försöker göra det bättre nästa gång. Vi ser många exempel på väldigt många bra saker, framförallt kontingsspelet, utspelen, inspelen, jättefint anfallsspel överlag. Kan du ge några exempel på något som är dåligt bakåt? Så man vet när det inte blev som det var tänkt. Ja, men det finns flera saker. När det gäller i mitten så blir vi lite defensiva ibland. Och inte ta höjd. Och andra gånger så blir vi lite för höga. På ettorna och tvåorna ibland blir vi lite för sura. Och vi springer upp lite för tidigt. Istället för att stå tillsammans och kompakt. Och det är någon så avtal vi behöver jobba lite med. Vem är det som bestämmer den balansen av att hjälpa till eller ta sin spelare? Ja, men det är väl trena i blocket i mitten. Ja, ja, precis. När jag är inne så är det jag som ska styra och försöka hjälpa de andra och snacka mycket, kommunicera och vem det är som tar höjd och inte tar höjd. Och för de som inte har spelat handboll, hur fungerar det i ett försvarsspel? Det är ju, handboll är en väldigt enkel sport i bemärkelsen att i anfallet så ska du ta dig förbi din försvarare och i försvaret så ska du se till så att din anfallare inte går förbi dig. Och samarbetar ni med varandra så kommer det att gå enklare. Precis. Så enkelt är det. När man då är försvarsgeneral, vilket vi får kalla dig för, kan du dirigera ditt försvarsspel och säga lite mer där, lite mindre där, inte så djupt, kom ut eller gör så. Är det så det fungerar? Ja, det är det. Ofta är det så att det kanske inte fungerar lika mycket på matchen eller under matchen, utan det är saker vi bestämmer innan matchen. Så att det inte ska behövas fixa med saker så mycket på matchen. Men som idag fick jag ändra något redan efter två anfall. För att de gjorde det lite annorlunda än vad vi hade planerat på taktiken. För jag såg en gång att du var ute och skulle bryta en lång pass som du visste skulle komma. Men det kändes som att du fegade lite. Det gjorde jag kanske, det kommer inte ihåg. Nej, du var nästan ute, okay. Men så hann du inte tillbaka till linjen. Nej. Är det så när man spelar ett försvarsspel som ska vara stabilt, att är man bra bakåt så får man självförtroende framåt? Ja, men det får man. Det är klart. Vi brukar säga att man vinner matcher bakåt, för det gör också att vi kan kontra mycket och trycka mycket. Och samarbete med den egna målvakten? Ja, som sagt, det är vinna bakåt hela målvakten också. Det var svaret om målvakten tillsammans. Kände ni att ni hade ett samarbete idag med målvakterna? Ja, vi många avtal satt och så, som sagt, några satt inte. Och det kollar vi på att jobba vidare med. Jag önskar er lycka till mot Färöarna. Ytterligare en sån här match som ni ska vinna på vägen mot
ett mästerskap i Tyskland som kommer att bli tufft och roligt såklart. Självklart. Tack så jättemycket och vad roligt att se dig.